Välkommen till en ny video och välkommen upp på taket den här gången. Idag ska vi titta på skorstenen här. För jag ska nämligen sätta in en ny köksfläkt i köket. Det här taket la jag om det första jag gjorde när vi köpte det här huset. För då var det en stor skada i taket som vi kände till. Så det var det första vi fick ta tag i. Och sen dess, ja, det har kommit lite mossa här kan man säga. Så att det skulle jag behöva borsta av. Men idag ska vi faktiskt titta närmare på skorstenen. Jag ska nämligen sätta in en köksfläkt i köket. Vi har renoverat köket lite grann, det har jag inte filmat. Annars, det blir inte riktigt klart i den tidsspann som var tänkt om man filmar. Så att det blev ingen film på köksrenovering. Men vi kan sätta in en fläkt i köket i alla fall. Skorstenen har 3 stycken pipor. Det här är vedspisen, den vi eldar i. Sen har vi en öppen spis i vardagsrummet. Den eldar vi egentligen ingenting i. Den rycker in lite grann. Så den har lite för dåligt drag. Och sen så har vi en pipa till här som är för självdragsventilation från en takventil i köket. Och tekniken med den här skorstenen är egentligen, ja, den är ganska gammaldags kan man säga. Förr i tiden så eldade man ju på vedspisen för att laga mat. Så den spisen var ju alltid igång. Och kanske inte på det här fritidshuset men på en större gård eller så. Då eldade man ju vedspisen, den var ju på året om, dygnet runt i stort sett, för att laga mat på, även mitt på sommaren. Vilket gjorde att skorstensstocken, murstocken, blev ju varm. Och fick vi en varm skorsten och lite kallare in i huset och lite annat lufttryck och sådana saker, det där är ju fysik. Då får vi ett självdrag i den här ventilpipan. Vilket gjorde att det blev en självdragsventilation. Nu för tiden, när vi har elvärme och massa andra uppfinningar, då eldar vi ju inte, och elspis framförallt, då eldar vi ju inte i vedspisen för att kunna laga mat. Vilket gör att den här skorstenspipan inte värms upp och vi får inte den här ventilationen. Det vill säga, den här pipan, den står ju i stort sett still luftdragsmässigt som det är nu. Så därför tänkte jag koppla på en vanlig köksfläkt här och trycka ut de vattenångor och sånt som kommer efter att man lagar mat. Där får man ju då förstås se till så att vi har ordentligt med inkommande ventilation. Så att vi inte får ett bakdrag i kaminen när vi eldar i den. Men det får vi se till också. Så här ser det ut nere i den här skorstenspipan då. Jag har faktiskt tjuvstartat lite grann utan kamera. För här nere, ungefär knappt 1 meter ner, så satt ett getingbo. Och innan jag började krypa in på vinden så skulle det vara skönt att, så var det skönt att ta bort getingarna. Och då har jag tips. Jag köpte den här getingeffekt skum. Den var jäkligt bra faktiskt. Det kom en liten pip här, ungefär som en sån här 556 pinne. Och man sticker egentligen bara upp den här i getingboet. Så fyller man getingboet med skum. Det är ungefär som fogskum eller frisyrgeléskum. Och då dör de på en gång. Funkar riktigt bra när man ska rensa getingbon. Istället för sån här spray som bara flyger överallt. Problemet var ju att det var 1 meter ner i skorstenen och pipen var väl ungefär 10 centimeter. Så jag fick förlänga en pinne med en slang på för att komma ner ordentligt i skorstenspipan då. Det går tydligen att skumma den där, den sprutar ganska långt så att man kan lägga skum så att getingarna tar med sig skummet på sina kroppar och går in i getingboet och tar med sig giftet in. Men det är tips, det funkar jättebra. Och jag har börjat lite grann med det här jobbet. Jag tänkte att ni ska slippa se mig ligga inne på vinden med ansiktsmask och riva i guldfiberull och grejer. Det var också 2 stycken eternitkrökar som den här ventilationen gick igenom. Och i taket i köket så satt den här takventilen. Och där hade jag tänkt att dra upp den här köksfläkten och bara montera till den mot det här röret. Och
och låta köksavgaserna gå upp i eternitkröken och in i skorstenen och upp och ut. Men jag har en kompis som är ventilationsmontör, så jag frågade honom om råd. Då sa han, nej, det är nog bäst att du drar en helt ny sån här mjuk aluminiumslang hela vägen upp. Fettet försvinner ju i kolfilter och sådana saker och fettfilter i fläkten. Men vattenångan går upp, och vattenångan upp i skorstenen kan göra att murbruket och teglet vittrar sönder. Och sen så blir det kallt på det där förstås, och så fryser det och tinar och fryser. Så får du ett läckage in till de övriga kanalerna. Så han sa, nej, riv bort eternitkrökarna och dra en slang hela vägen istället. Den här, den har gjort sitt. Den är lite storblekt. Den har suttit där i 50-60 år. Här är fläkten. Den heter Bemöta från Ikea. Jag kan lägga in en bild på den, hur den ser ut. Och det är speciellt med Ikea-fläktar, för de kommer tydligen med en 150 mm dimension i anslutningen och slangen. Så den här aluminiumslangen har jag köpt på Ikea. Den heter också 150 någonting, tub 150. Och enligt min kompis då, så trodde han att Ikea försöker anpassa sig till någon europeisk standard vad gäller den här 150 mm dimensionen. I Sverige så har vi 100, 125 eller 160 i dimension. Och optimalt hade varit att sätta ett 125 rör upp genom skorstenen. Men det var lite tajt. Så att 100 får duga. Det blir lite sämre flöde, men det funkar tillräckligt bra. Och den här har jag köpt på Biltema. Så den här kommer mellan fläkten och innertaket. Och sen kommer det en stos. Och där fick jag hjälp av min kompis här nu och sätta ihop 2 stosar. Han punktsvetsade ihop dem på något sätt. Så att en 150 stos blir en övergång till en 100 stos. Och sen så satte jag i den uppifrån, så att nu sticker bara den här ringen igenom i innertaket då, där vi fäster den här. Och sen går vi på med den här slangen upp genom skorstenen. Jag har ju tidigare pratat om en amerikansk YouTube-kanal som jag följer som heter Essential Craftsman. Och han gick igenom en del säkerhetsgrejer med stege som jag tyckte var bra. Gå gärna in och kolla på den videon. Jag kan länka in den här också. Men en smart grej som jag lärde mig av den kanalen var att man ställer upp en stege. Så står man ner där stegen vilar. Har man då raka armar, då har stegen en bra lutning mot väggen. Då rutschar den inte ner och den kommer inte för brant så man tippar bakåt. Så, då är ju i alla fall slangen i skorstenen. Så nu går vi ner på vinden och ser om vi kan dra ut den genom hålet där nere. Här satt det alltså 2 stycken sådana här eternitkrökar. En upp här och så en som svängde in i skorstenen där. Och det satt murat runt här. Så att jag låg här och med huggmejsel och hackade upp den där muren. Så att jag kunde dra ut krökarna utan att ha sönder dem. De här eternitkrökarna är ju jättefarliga om det dammar. Om man sågar i dem eller bryter dem. Men om de bara är som de är så är de inte så farliga. Så att jag har lagt dem här åt sidan. Nu blåser det visst i slangen där uppe så det är bäst att vi försöker dra in den.
Så skummar vi lite här också. Hallå? Är det någon hemma? Vad gör vi för något? Här skulle man behöva ha någon slags huv på förstås. Jag beställde inplåtning av Storsten när vi la taket. Men av ett missförstånd mellan mig och plåtslagaren så blev det ingen huv. Men det ska vi nog fixa en. Och så kapa av det här snyggt förstås. Men det här får duga för nu. Tills det där stelnat. God morgon. Klockan är strax efter 7. Och jag tänkte gå upp och göra sista grejerna på vinden. Och då är det att sätta upp så här rörisolering. Så att inte det blir kondens på ventilationsröret. Så jag har fixat lite så här ventilationsmatta. Eller isoleringsmatta. Som man ska rulla på där uppe. Själva rörkröket. Och den sitter med så här hönsnät. Så man virar runt det och sen fäster ihop det. Så sitter det runt röret. Så nu ska vi bara mäta ut här. Och den här mattan är 50 tjock. Minsta möjliga som det ska vara är 30 vet jag. Men här är 50 så det är i rätt dimension. Och det är någon sån här vad heter det, eldsäker matta då. Och röret är, nu blir det matematik på morgonen. Röret är 100 i diameter. Och räknar vi då omkretsen på en cirkel, om ni minns, det är ju diametern gånger pi. Och sen är den här 50 tjock. Så att om vi tar, istället för 100 gånger pi så tar vi 150 gånger pi. Och då har jag räknat ut, ja, inte för huvudet då, att det blir 47,1 centimeter. 471 millimeter ska vi ha den här. Så jag mäter ut det här, klipper av den och ambitionen nu är att göra grejer och så slipper krypa fram och tillbaka så mycket på vinden. Utan ta med mig det mesta upp då. Den är, jag tror att den är 60 bred den här. Den är 60 bred. Så att jag tror att vi får ta med rullen upp sen också. Ifall det blir en liten bit kvar. Som vi måste skarva med. Men vi ska ha 47. Och förstås så finns det specialverktyg till det här. Det här är någon liten rolig sax som man slipper böja sig ner och få arbetsskador. Prova väl den då. Vanlig stenull på den sidan och ett hönsnät på den andra. Och sen fick jag tipset att
lämna en liten läpp här med hönsnöt så att man kan vira det omlott sen. Så. Testa väl det, får vi se. Men jag tror jag tar med mig rullen upp också. Och en lite mindre sax, för den där stora får jag inte in där uppe. Jag skulle göra det här igår eftermiddag. Var bort till min kompis och låna lite verktyg och grejer. Och då sa han, gör det där imorgon bitti. Då är det svalare på vinden. Och det var ju en bra idé.